Buenos dias. Snob here, Kalitier, Ekonomi, Hern Stenen, an international businessman, Vardag, Hong Kong. Buenos dias. Buenos dias. Buenos dias, an international businessman. I mean, Vardag, Snobhet, Kvalitet och Ekonomi, Hern Stenen. Jag förstår. Den här affärsskrivaren har allt en international businessman kräver. Snabbhet, kvalitet och ekonomi eftersom färgpartierna kan bytas var för sig. Har du lika höga krav som en international businessman? Då är det här färgskrivaren för dig. Wow, vilken future grej! Intresseklubben antecknar.